Stefan Romare, MMA-net här i Pala Pelikon i Rom för MMA-EM. Bredvid mig står lättviktaren Sandra Meneses som i sin debutturnering har precis har tagit sig till final. Kan du berätta lite om matchen? Ja, vad ska jag säga? Nej, men hon kom in och ville stå, så då stod vi. Ja. Vi vevade nog på ganska bra, jag blev lite chockad över att hon slog så hårt. Jag vill ju aldrig veta något om min motståndare, så jag kan fokusera på mig själv. Det är det enda jag kan påverka, men Sarda råkar säga att hon var judo- och brunbälte, så jag trodde inte hon ville stå, eller att hon kunde slå så hårt. Hon slog hårt när hon träffade. Ja. Och jag vet inte, och mitt i det där vevet när hon vevade och jag vevade tillbaka så skrek Sarda dyk, så jag dök. Och så kom vi ner på marken, och jag hade lite svårt att... Ja, jag försökte slå henne, men hon höll fast mig. Eller jag tror hon försökte putta bort mig, men det gick inte, och då var hon hålla fast. Och jag försökte bara slå så att hon inte skulle resa sig. Sen så... I andra ronden så började vi beva lite igen. Och sen, mitt i det hela, när jag gick efter henne, så var det som att hon... Ja, hon stängde av, liksom, av den anledning. Och sen såg jag när domaren bröt att... Ja, näsan... Okay. Så är ditt nya nickname näsbrytare? Nej. Ja, du har... började snacka nickname, så jag har ingen nickname. det blev ju din första match, du har varit här sen i tisdags. Hur har du liksom hållit nerverna lugna och vad har du gjort för att inför matchen? Eller? Ja, alltså första dagen var det lite chock bara att komma hit och säga, jag visste inte vilka jag skulle bo med. Vi skulle vara fem i en stuga och jag tänkte så här, en toalett, fem tjejer, problems. Men det var skönt att vara här på registreringen och bara se arenan och allting. Så det var nog nerverna var som värst veckan innan och sen första dagen här och sen släppte det. Och jag är glad att det inte blev fem matcher fem dagar i rad, så jag vet inte om jag hade pallat helt ärligt. Du har ju sett mig äta. Jag har försökt att äta upp mig för att jag kör den här viktklassen för att jag inte vill hålla på och banta ner mig. Men då blev det att jag råkade gå ner för mycket vikt. Jag har ätit så mycket jag bara kan. Och jag älskar mat, men jag har verkligen fått kämpa med att äta. För att jag har ätit så mycket hela tiden. Jag trodde aldrig skulle vara ett problem att gå upp i vikt, men det har varit det. Men då får jag bara säga tack till min klubb, Kampsportstadion. Djurgårdens IF och Synove som jobbar där som har verkligen gjort allting för oss, både för mig och Frida och alla andra fighters. Och jag är jättetacksam att jag börjar på den klubben för att jag känner mig verkligen 100% trygg och alla har varit så snälla sedan dag ett. Och jag var liksom, jag är gammal, jag var jätteöverviktig, jag var bitter och trött tvåbarnsmamma när jag började där och de har varit så schyssta från dag ett. Och jag har haft alla möjliga skador och proaktiv naturopati har hjälpt mig med min axel nu som har krånglat jättemycket de sista månaderna. Ja, ryggen överhuvudtaget och allt. Mina tränare Hans Ersson, Jimmy Jensen och så Sebastian Eriksson som låter mig slå hårt. Som verkligen peppar mig på det. Och i finalen så blir det... Och alla klubbkompisar, för alla är så fina på klubben. Och det är viktigt för mig. I finalen blir det Stockholms derby mot Allstars Yrsa Sandin. Vet du någonting om henne och är det kul att det är Stockholms derby i EM-finalen i MMA? Alltså, hon är med i landslaget och vi är här som team och tyvärr så finns det inte så många tjejer som äter ordentligt. Nej, men jag vet inte vad jag ska säga, det finns inte så mycket tjejer så tyvärr så blev det så här. Missa inte det imorgon. Sverige mot Sverige i EM-final. Sandra Meneses mot Yrsa Sandin. Stort grattis till vinsten. Lycka till imorgon. Tack.